kommer ihåg en situation så var vi på vår sommarstuga med familjen. Allt var bra som det var på liksom ett sommarlov. Jag tränade ganska mycket utan problem. Jag gick promenader med hunden. Jag skrattade och åt jordgubbar och sånt man gör på sommarlov. Kom det till en natt då. Då plötsligt vaknade jag. Och jag var låg i blodsockret igen. Och jag hade inget att äta. Så jag tog på mig skorna. Jag lyckades ta mig ner för trapporna i det där lilla huset. Och så gick jag ut på gräsmattan. Och plötsligt blev allt svart för ögonen. Jag hade svimmat igen. Jag vaknade först när jag märkte att någon tryckte i mig mandelkubb. Och de var så där torra och äckliga. Och det måste nog ha varit den värsta situationen jag har varit med om i livet. Hej, jag heter Malin och det här är min diabetesberättelse.